Hans och välkomna tillbaka till en ny video här på min YouTube-kanal. Idag ska vi öppna Sephora Collections mini-adventskalender. Och alltså, it's been a ride, man vet aldrig med Sephora, fattar inte varför de släpper en i taget. Men först öppnade vi Sephora Favorites. Så himla bra, en av de bästa kalendrarna Sephora någonsin har gjort. Sen öppnade vi Sephora Collections dyrare variant som kostar, ja, strax under 1000 kronor ungefär. Och det var faktiskt riktigt, riktigt bra i år. Och det här är deras billigare mini Sephora Collection kalender. Och den här tror jag att jag betalade strax över 500 kronor. Och den här tänkte jag att vi skulle öppna idag. Och ni har ju hört mig prata om Sephora Collection 10 000 gånger den här kalendersäsongen, känns det som. Och jag hoppas att ni är taggade även på det här. Det var några stycken, så jag tänkte det, jag skiter i det. Men sen var det några stycken som bad om den. Och jag beställde ändå Fenty's, som kommer slash finns på kanalen. Och jag bara okej då, jag kan lika bra beställa den när jag ändå beställer Fenty's. Så, den här är plomberad här med plast, eller vad heter det, med tejp. Och jag drar ut den sen eller? Åh, vad fin. Så här ser den alltså ut i år då, den lilla. Och jag tycker definitivt att den ska kika in en lite större Sephora Collection kalendern. För den var faktiskt jättefin i år. Och då undrar några av er kanske, vem fan är du? Jo, men vet ni vad, jag heter Margareta. Och så här år så öppnar jag över 100 stycken adventskalendrar. Och jag har öppnat 75 kanske ungefär nu. Vilket är bra många, vi har kommit långt in på säsongen. Och jag hoppas verkligen att ni vill se fler kalenderöppningsvideor här på min kanal. De finns i en samlad spellista. Och utöver det, resten av året så gör jag sminkcontent både här på Instagram och TikTok. Jag vloggar också en hel del, ni får se oss när vi fixar i vårt nyköpta hus, när vi reser, min söta hund, och om jag får säga det själv så är jag väldigt rolig. Om ni bestämmer er för att handla en adventskalender, gå jättegärna via reklamlänkar under mina YouTube-videor. Det betyder jättemycket för mig, det gör ju att jag kan köpa ännu fler adventskalendrar, och som sagt för att jag köper majoriteten själv, precis som jag köpt den här, även om jag får några stycken givetvis ifrån företagen. What else? De finns alltid länkade under varje YouTube-video. Nu öppnar vi Sephora Collection. Och jag tror att jag kan öppna lite så här. Låt oss öppna lucka nummer ett. I lucka nummer ett så har vi deras Big By Definition Mascara. Och det är deras bästsäljande mascara. Den är inte jättegammal. Ett år, kanske ett och ett halvt, två. Det är tiden går så jävla fort, det säger slurp och sen så är det 20-40 liksom. Vi hinner knappt blinka. Och den här är faktiskt jättetrevlig som mascara. Nej men den är verkligen kanon. Det är så här lite volym, separerande. Får fransarna se väldigt nice ut. Lucka nummer två är över, vi får se. Det kommer väl inte gå att kanske öppna den så här, men vi ska försöka. I lucka nummer två så har vi fått ett minipaket utav det Sephora Collections Hydrating Cleansing Wipes. Och det här är alltså sminkservetter. Alltså, som du tar bort smink med, och jag älskar inte det, men det finns ett time and a place to use these as well. Jag tycker att det tar längre tid och de är mycket sämre, både för miljön och för huden och för bort smink, så än vad en vanlig bara oljerengöring gör. Med det sagt så finns det kanske tillfällen där man inte har rinnande vatten eller du vet sådana grejer som det kan behövas. Med det sagt så har jag absolut ingen aning om de här är bra eller inte, för jag har då inte använt en makeup wipe på mitt ansikte på väldigt, väldigt lång tid. Ska vi se här. Sen då, då har vi tre. Jag gillar ändå de här gulligt. Där borta har vi tre. Den är jätteliten. Och bebis. I lucka nummer tre så har vi ett bebisnagellack. Sephora Collection gör extremt bra nagellack skulle jag säga. Jag tycker att det är ett ganska lätt att göra bra nagellack. Men de här är väldigt bra. Det här är topp eller baskot. Jag tror att det är sådana här, det är ett multi liksom, som funkar både till, jag vet inte, jag kan inte se den lilla, jag vet inte om det funkar till både topp och botten. Jag vet i alla fall att det är topp, men jag vet inte om det är topp och bas. Baslack till naglarna. Och jag går ju på salong som ni vet. Kolla mina hästnaglar. Aren't they super cute? Lucka nummer fyra. I lucka nummer fyra så har vi en liten ansiktsmask, en liten cheek mask, en liten eye mask. Vi ska se här vad det är för något. Det är deras cucumber eye mask. Cucumber eye mask, det är alltså sådana här man sätter under ögonen. Återfukta, plumpa, sådana grejer. Och just de här cucumber är riktigt bra. Jag säger det, jag har sagt det förut, jag säger det igen. Sephora Collection gör extremt bra cheek masks. Om ni vill ha riktigt bra
relativt billiga sheetmasks, så jag Sephora Collection, de är riktigt bra. De har också roliga till typ håret och händerna och fötterna och... Gud vet vad, gud, jag har haft det håret uppe så länge, hur mycket har ramlat ner liksom. Lucka nummer 5. I lucka nummer 5 så är det en Babys All Day Hydrator. Det är en 10 ml dagkräm. Den här får vi nästan alltid typ i alla mysteryboxar, i kalendrar, allting som har med Sephora Collection. Och den här är jättebra, det är en ganska rik kräm, den är inte speciellt fet men man får fin lyster. Och så av den. 10 ml. Ganska käckt och... Så, som sagt, ni får inte glömma bort att den här kalendern är väldigt, väldigt billig. Kommer ni ihåg när Sephora Collections kalendrar var några av de värsta på marknaden? Alltså, jag kunde inte rekommendera dem till någon! Så är det ju inte längre med Sephora Collections som den ska lämna, tycker jag. Lucka nummer 6. Där har vi en liten läpppenna och den är givetvis röd. För vi går ju in i juletider. Eller okej, inte riktigt än, men senare. Lip liner to go i den här fantastiskt röda. Kliar näsan. Fantastisk röda nyansen. Jag älskar så mycket från Sephora Collection smink, alltså. Måste göra en full face Sephora Collection. Jag ska bara komma dit. Det får väl bli efter kalendrarna. En red lip liner. What did we open? Was it 6? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oj, oj. Flög den iväg igen. Jajamän. 7. 17 ska vi inte ha. 7 var nere nere. I lucka nummer 7 så har vi... en liten cotton flower, sån här shower gel. Det är en engångsförpackning på deras shower gel. Och den här som heter cotton flower luktar jättegott. Jag vet också, jag vet inte om alla är så, men de flesta i alla fall utav Sephora Collection sån här kan man också använda för att göra skumbad. Och det funkar faktiskt alla. Man tänker då tänker ni, då tänker ni, ja men det går väl med alla duschgelar, men det är faktiskt inte created equally. Alltså alla är inte bra till det och de här är jättebra att använda skumbad. Du vet, vi har badkar, jag älskar att bada, det är typ det bästa jag vet. Och om vi har ett bra skum så är deras duschtvålar ett riktigt bra budget alternativ. 8. I 8:an så är det en svamp. Vi har en orange fluffy. Jag ska bara stoppa in det igen. Vi har en orange liten fluffig sponge och Sephora Collection gör också jättebra svampar. Gud, de gör mycket bra alltså. Man får inte glömma bort att Sephora är en av de största shopparna i världen på smink. Och därför så har de ju också, fattar du hur många sådana här de kan trycka upp till alla kalendrar och boxar och hit och dit. Så de kan verkligen spendera lite mer pengar på en bra svamp. För att de blir så billiga i längden ändå för att de beställer så många. Och den här känns jättebra. Jag ska börja göra snart, inom några veckor här tror jag, hoppas jag, testa smink från adventskalendern och så. Och då kan jag ta med en sån här om ni vill. Om ni vill se såna i år, det vill säga, du vet, testa smink från kalendrarna. Vissa år är ni jättepepp och vissa inte. Jag tror att det handlar mycket om vilken typ av smink och sånt vi har fått i kalendrarna. Men önska alltid på de videorna vilka ni vill se. Lucka nummer, alltså vilka produkter. Lucka nummer 9. Här har vi en kräm av något slag. Vi har fått en mini utav deras Clean Skin Gel. Och det här är alltså en rengörande... En rengöring. Cleansing gel för både face, eyes och neck. Jag har inte testat den här tror jag. Ibland är det lite svårt att avgöra. Kanske. Känner jag en doften lite? Ibland är det lite svårt att avgöra. För att minisarna ser inte likadana ut som de stora. Men... tror vi att vi kommer få något litet serum här också kanske, så får vi en liten minirutin. Vi öppnar nummer 10. I 10:an så har vi en mini gua sha. Och alltså de här, ni vet ju, alltså det är bättre, det här är en bättre utfyllnad än väldigt, väldigt många andra produkter. Men det här ska alltså vara ett massage tool för att lymfdränera ansiktet och så. Och förra året tror jag det var, fick vi, jag vet inte hur många gua sha. Vi har inte fått så många i år, men det här är en typ av produkt som jag tror att många kommer tycka om och många skulle lära sig tycka om. Men det är också ett lite så här, du vet, onödigt tool. Du kan ju få jättefina resultat och sådär, men du kan också bara vara bortkastat. Du kan också skada ansiktet ganska mycket om du gör fel, så tryck inte för hårt och så. Titta på en tutorial innan liksom. Lucka nummer 11. I lucka nummer 11 så har vi en pore strip, gissar jag. Jajamän. Sephora Collection har aldrig gjort en kalender hela sitt fucking liv utan en pore strip. Alltså jag älskar ju Sephora så himla mycket. Men
En del saker blir liksom dunderfjantigt. Jag kan också säga att jag har en lite högre budget. Så kan jag ju säga att Sephora Favorites-kalendern är ju dödlig. Alltså om jag inte sa det tydligt i början så är det det. Det här är en sån här påstrip, du lägger, låter torka, river av, gillar inte. Gillar inte den typen av produkt. Det har ingenting med Sephora specifikt att göra, jag gillar bara inte den typen av produkt. 12:an. Hur fan får jag upp det då? Ett nagellack, vi har inte ett rött. Vi har ett ljusrosa, den här heter Nail Lacquer i L04 Strawberry Macaroon. Och den är jättegullig, är inte det här en jättesöt basic rosa eller? Ser väldigt mycket ut som Police Slipper eller har jag fel? Jättesöt. Kul att det inte är rött tänker jag, för att jag tror att många inte kanske har rött så många gånger på naglarna per år liksom. Men den där typen av färg kanske man använder betydligt mer. Sen att jag är en colorful girly tror inte jag tillhör majoriteten. 13 bjuder vi på här. Och i 13 har vi en till liten, åh det är Monoi, en till liten duschgel. Och det här är då Monoien som doftar helt sjukt gott. Sickening. Jag vet inte om ni vet vad Monoi är, jag ska bara trycka in den här. Aha, här har jag lagt åt fel håll, det där för att gå lite åt pissvängen. Men Monoi är en blomma och det luktar så jävla gott. Om ni någonsin går in på Sephora, gå in och dofta direkt på Sephora Collections Monoi-serie. Det finns oljor, det finns krämer, det finns duschar, det finns allt möjligt, handkräm. Wow, vad gott den luktar. Väldigt söt blomma typ. Och den är, Monoi är Monoi. Och Monoi är meatballs. 14. En sheet mask har vi även i lucka nummer 14. Och vi har då en matcha tea face mask. Jag tror inte jag har testat den här som heter matcha. Ja ja, okej. Okay. För det är mattifying och clarifying. Det är alltså djuprengörande och alltså sebumkontrollerande. Och det är inte riktigt min grej. Min hud har ju exakt 0% olja liksom. I love it. That's nice. Kul med någonting som jag aldrig har testat innan. I 15 så har vi ett liquid lipstick. Och de här är så bra. Ifrån Sephora. Nej, det är bra, jag har den. Jag ska bara stoppa in kompisen. Stoppa in den då. Det här är det röda liquid lipsticket ifrån Sephora Collection. Och om du, det är 01 och om du är en Swiftie så vet du, om du är en engagerad Swiftie så vet du att det här är Taylor Swifts, en av Taylor Swifts go to röda. Och har varit i många år och den är svinbra. Svinbra är den. Svinbra. 16. En liten spegel, och gud jag vill inte ens prata om det här. För det första, världens fucking minsta spegel. Det här blir bara svinn åt helvete och satan. Och sen hatar jag när de inte har något lock. Jag pratade om det i Cult Beauty-kalendern, spoiler alert. Att där fick vi en kalender som går att eller en spegel som går att stänga. Alltså öppna och stänga. Och det är lite annorlunda, men de här jävlarna blir tokig. Tokig! 17. I lucka nummer 17 har vi en till sheet mask. Ska vi se här. I skitmasken så har vi en cherry lip mask. Det är en sån här du vet som man sätter på läpparna. Oh, det är roligt trevligt tycker jag. Och som sagt, jag säger det en gång till. Det är sista gången nu, fast det är säkert inte sista skiten vi får. De här är enormt bra. Ifrån den förra kollektion. Wow. Nu ska vi se. I lucka nummer 18 så befinner sig en scrunchie. Lord have mercy. Lord have mercy. Jag har ingen energi kvar. Scrunchie, det är mycket, mycket, mycket plotter. Inte jättemycket plotter, men mycket plotter. Inte jätte, bara mycket. I 19 så tror jag vi har kanske ett nagellack till. Ja, där hade vi ett rött nagellack ändå. Och det var väldigt fin röd, det är lite mer cherry röd. Den här heter Cherry Popsicle, så definitivt mer cherry. Med andra ord lite, lite mer rosa än orange liksom. Fast det är fortfarande röd. Väldigt fin liten mixeluring. Och det här är fullstorlekar för övrigt, nagellacken. 20. I 20 så har vi en dubbel nagelfil. Det är i alla fall två nagelfilar. Jag orkar inte. Jag vet att den här kalendern är jättebillig, men jag orkar inte mer. Jag kan inte, oh, wow, ah.
Över en till. Jag har öppnat 500 adventskalendrar i mitt liv. Jag kan inte OAA över en nagelfil till. Jag orkar inte, det finns inget oande och aande kvar i mig. 21, det var det vi skulle säga. Jag ska inte säga det igen nu då. Men det är en cheatmask. Jag ska inte säga vad jag har sagt på alla de andra. Kom igen Margareta, du klarar det. Det här är alltså kaffeinmasken. Caffeine eye mask. Och de är faktiskt riktigt kanoners, de må. 22, barabing. I lucka nummer 22 så har vi Brightening Eye Cream ifrån Sephora Collection. Och det här är alltså ögonkrämen som då ska passa bra ihop med rengöringen och dagkrämen. Trevlig. Jag har den i full storlek i mitt badrumsskåp just nu. 23 då, näst sista. I den här så är det gemstones. Så jävla random, man bara okej. Det här är alltså såna här små klister som man sätter i håret, jag vet. Eller någon annanstans i ansiktet eller whatever. Supergulligt. Och sen får vi se vad det är i sista luckan då. I sista luckan så har vi en fullstorlek kajalpenna. Och personligen hade jag hellre tagit fullstorlek på mascaran. Men det här är en 12 hour colorful crayon. Och de här är också kanon. Det är ju en svart då. Och det har väl kanske de flesta. Men de här är vattenfasta, sitter jättefint. Ja, they are kanonish. Och där har ni. Så är det väldigt mycket franska på den här. Och jag kan väldigt lite franska som ni vet. Men där har ni den billigaste Sephora Collection. Vi har alltså öppnat den större. Vi har också öppnat Sephora Favorites. Tycker definitivt att jag ska kika in de videorna. Because they are really good. Den här är okej. Den är inte katastrof, den är okej. De andra är däremot riktigt bra. Så de tycker att den ska kika in. Vad gillade ni med den här kalendern? Tycker ni att det i alla fall är roliga utfyllnadsprodukter? Eller är det här sånt här som ni bara... Oh lord, have mercy. Jag vill jättegärna höra era tankar. Tack för att ni kikade idag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen så syns vi igen nästa gång som jag öppnar adventskalender.